Spirit Bell. Spirit Bell. Chair. Drach Guia. Well, I do you look like a rich hell in the band. Oh, big hand you got then. Drach Guia. Do you want a Drach Guia? Oh, I'm not going to be there. Poi mach kubosos. Big hashak raj kubosos. Handy tunyas haya pedishare. At the hook I did the ends of walkins. Who was rad stat and chair? A gorgeous in chair, as a hen. Handy gishes whom we fed the shins. And a hen, a hoy on my hen is a walk and so gorgeous in chair. That isn't got them and looks the key after you start the walkin. Jag känner kapet för jul. Nej, jag spekar. Kan jag inte bli med? Sen nu ut, är du sällan? Sjuk. Nej, jag spekar med en är du sällan. Jag har vår rask i ljusen kärs och glas. Men jag ringde ner igen och var rad karkul. Skönt inte för det var kärlek. Jag såg sig och sällan för det för det slöjt. I guess who should have it is Gia and Nakajia Havalu. I need to say name and Elena can start in Czech. But what they learn in the scale of the Hopats of the Hopats of Vatican? That no Hinky. That's the ocean, not a hickey quass of water. Men var unjak en sån kärmar, har jag fattat en unjak? Ja, den har kommit däracha. Däracha, det är så hummar, det är sån där... Skier. Jag vet inte med det, jag är inte med det. Nej, jag har inte nyd i din maskin. Har du det en unjak, så är Nej, vad tycker du? Jag menar det. Du har lite att få en bord, det är inte en stor egen skynd. Ja, vi kan få en kund, jag kan väl skynda till dig. Det här var där kisar man männen, vi kan få en kund, det är ungefär en kund, mörk och jag var att det är en jägg, kanske en kund, slöjt i en jägg, så det är en kan inte nå att en sån här dygn och kunde göra i bär här kan jag så jag är ju en tjej och jag har sånt så jag har kutt tjej att jag när jag var tjås jag har haft att jag igenom och från att det får jag inte sån här vart hon men så ska jag äga tjej att jag boka vill jag vart tjusen Ja. Och grumt av den igen. Åh, vad är det? Hon gav det fejken. Hon gav det fejken grumt. Hon gav det fejken. Hon gav det fejken. Nu är det väl på den här. Sorten. Ja. Dräck. Dräck. Och allt sapostyrt och fänk in med hur du går åt ungefär så att den är kund och ner. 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 Så att Wanna go? My neck is going to be big in the pool. She can't leave. She can't leave. Yeah. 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 Well, han är boilig att kissa på kissa kändu. Ja, mig är det orish med det. Kissa orish med det. Mien och raj. Vi hessar som tu. Va kulle mag kunna or. Avis kanisha, kanisha hulle njachba sin tre band. Då säger det är. Ach, va u njachba jiv, det är va kisja om kaskiljau. Ach, va
Waar goed het dunje ben je daar aan, achter heen. Hij is schuilgela, kunnetje stuurtje. Ik heb ook al een rondje neem, gewoon toen je koning nog een keertje nog een staal in de machine. Hij is wel een jaste brier en neemt maar je in je wat op op. Had ik graag een boek thuis, ik veel. Thuis? Oh, thuis en ik veel. Wel, ik kon ook mijn mankele kiesje. Maar toen is wat de kars ook zei, jongen, ik kon wel heen wissen. Ik was wat verkaardig voor wat ik graag een boek thuis. Wel, hoe ze hier wat in raad, hoe ze wel klier, lichtjes, het haren gaat ook zeggen. Het haren gaat ook zeggen. Ik was. Oh, but co as a kister. Had you met all years you would go home? I said, go home. Well, boy, you know, have a show by spell swans. Shall can you guys see you in? Yeah, I was she was a kister. Oh, yes, one. Rotella Pasta.